Får jag låna dig? Hej hjärta. Hej. Men jag tänker så här, tycker du verkligen att det är kul att se mig? För jag intervjuade dig innan Nicky skulle sitta i nya Idoljuryn. Så sjukt snäll, och då hade jag fått höra innan att Nicky kan vara bestämd. Vem hade sagt det? Det var liksom ryktet på stan. Och nu känner jag så här, jag vet liksom inte, du är snäll va? Jag är jättesnäll. Vilka är du här med? Ja, men jag är här med mina killar. Quincy och Fredrik. Hela nya Idoljuryn är samlad. Ni går på galej, ni hänger privat. Jag tänker mig att ni liksom bor ihop. Ja, det är som Big Brother. Ja. Det var han som sa. Hörrni, hur känns det nu? Nya Idoljuryn, har ni liksom kommit in i det här nu? Att ni ska vaska fram nästa svenska popstjärna? Annars ska jag bara ta platsen. Alltså om det inte finns något. Oh. Men vi har ju redan testat dig. Ja, jag var så himla nervös. Du gick vidare faktiskt, tyvärr. Alltså. Men ni var ganska snälla. Under press, Daniel. That's the key. Du ser svetten bara skjuter ur mig nu liksom. Hörrni, jag måste fråga er. Ni har ju fått lite, i alla fall du Nicky, om att du kan vara lite bestämd. Och att ni pojkar är lite för snälla. Hur liksom är det med dynamiken i Idoljuryn? Det du beskrev där var ju dynamik. Precis, exakt. Jag älskar det här. Dynamiken. Alla kan ju inte vara likadana. Det blir jättetråkigt om alla är likadana och tycker och tänker exakt samma sak. Så vi är liksom den perfekta dynamiken man kan ha i en jury. TV4s Idoljury gillar olika helt enkelt. Hörrni, jag måste ändå fråga er. Jag tänker mig ändå att jag ser i Nickes ögon. Hon är en snäll tjej alltså. Det är godis. Ja, du får ta. Det är inga hallongrotter, men det är godis. Vill du ha? Det är populärt. Är det någonting vi inte vet om Nicky? Är det någonting som vi tittare inte vet om Nicky? Många grejer. Men jag menar lite bra grejer nu. Att hon är jättesnäll. Om det kommer från Quincy Jones III, då måste det vara sant. Han har faktiskt jobbat med Michael Jackson. Alltså, så är det ju. Vad har ni för förväntningar på kvällen? Oj, jag vet inte. Det är min första kristall. Så att, och alla brukar säga att Grammisgalan är en barnlek jämfört med kristallen. Så vi får se. Det brukar vara ganska vilt på Grammis. Så om det är här... Kan om de här film- och tv-människorna leva upp till Grammis-nivå? Det vet man inte. Det verkar så. Det är låter som en utmaning. Det är i tv-branschen har jag förstått. Så att det kanske blir dyrare sprit i så fall. Hörrni, tusen tack och kör hårt. Vi ses. Nya Idoljuryn, det var inte så läskigt, men det är lite det här med när folk är jury någonting, så blir jag lite nervös.